Mac skulle vi kunna typ sitta hela game. Ja. Det går fan att lägga sig ner här. Men där, stanna kvar där och lägg dig ner. Ja, lagt mig. Då springer jag upp på de här ställningarna och kolla hur om man ser något. I så fall så tar vi bara varsin som. Om man ska snacka om vår kamp. Ja, så att säga. Som är högst upp. Nej, man ser det fan inte. Det är så jävla bra. Alltså, kom upp här så... Om vi ska kampa, tänkte jag så. Här. Häng med. Stå här. Och så hoppar jag upp så här. Jag ska bara gå och pissa med någon så vi lägger oss illa här. Bil. Ja, men vi pikar inte. Jaha, hur ser det ut? Jag vet inte riktigt. Lasse, han har koll. Jag har bara skjuter överallt. Jag har dropp här nere vid väst. Ja, det är bra. Jag ligger då bra här. Ja, jag med. Lägg den ner du också, så skiter vi det här. Ja. Du kan tro att det kommer garanterat komma folk på någon gång. För ja. Senare. Jag tror inte att det kommer bli oss. De ser jävla. Ut att sköta det bra. Ja, jag ligger bra. Nej, Lasse! Nej, Lasse! Nej! Nej! Nej, men hör! Hör! Lägg dig ner! Lägg dig ner! Han var bakom bilen och tänkte jag, fan, jag hade ju hänt! Nu ska vi ligga här i våra... Ja. Oh, vi behöver det inte gå långt. Vi fan. Ja, vad tycker ni? Antingen ligger vi kvar och hoppas på att någon springer förbi oss. Ja, och vi tar dem i ryggen och när sonen kommer. Ja. Ja, det låter bra. Ja, vi kör det här en och en halv minut till då. Ja, så Lasse, ligg still. Ja, oh shit, det är folk här. Ja, spring förbi. Vänta, ligg still. Ja. Tills att de är förbi. Nu. Nu kommer en. Ja, det är så bra. Vi lägger oss igen, lägger. Det är det här jag har velat göra varje gång jag sett den här grejen. Nej, fuck, jag råkade lägga mig. Oj, ja, vi behöver inte ens ta oss till neråt. Okej, vad har vi för gameplan? Aj! Att inte bli mördad! Det gick inget bra.